Hej, jag heter Katrin Zytomierska. Visst kan det vara svårt att förstå sig på politik ibland. Därför har jag tagit två moderater och ställt dem mot väggen. Ställt frågor som jag vill veta. Vi måste bygga ett Sverige där det lönar sig att anstränga sig, där det lönar sig att jobba och där det lönar sig att liksom göra någonting. Inte att det lönar sig att stanna hemma eller inte anstränga sig. Ja, precis. Men varför tror du att det är så? Att, för det är ändå en väldigt stor del av Sveriges befolkning som tycker att det är precis så som du sa, fast tvärtom. Hur kommer det sig? Alltså, vad är det som har gjort att folk tycker att de har rätt att sitta hemma och inte jobba och jag bara tror, liksom leva på bidrag? Jag tror liksom, många känner ju att de vill göra rätt för sig. Det ska man ju ha. Alltså, den stora majoriteten av alla svenskar och ungdomar jobbar ju. Men jag tror det att vi har byggt upp ett samhälle liksom som på något sätt sagt så här, ja men det spelar ingen roll vad dina val, vilka val du gör, vi kommer välja åt dig i alla fall. Och varför ska man anstränga sig för någonting någon annan valt åt dig? Liksom, om någon tvingar dig till något, kommer du engagera dig lika mycket än om du skulle välja dig själv? Nej. Därför tror jag det här med alltså att man får välja egen skola och eget val och egen inriktning och hur man vill leva sitt liv. Att man själv ska göra det och inte politiker åt det. Och det är den stora striden mellan de röda och de blåa liksom. Det är ju så här, ska man bestämma själv eller ska politikerna bestämma åt dig? Det är ju den jättestora ideologiska striden vi har. Och det tror jag, det har en förslöande, alltså en delvis förslöande effekt om man bestämmer åt ja. Dig.